Här är Riddarholmen, en av Stockholms äldsta stadsdelar. Där borta står Birger Jarl, det är ju han som grundade Stockholm, säger man. Och här hördes redan på 1200-talet fantastiskt vacker musik. Precis här på marken här avrättades 8 stycken ledande svenska adelsmän. Här sitter Evert Taube, konstnären och musikern. Han som symboliserar svensk kultur, sommar och allt som är vackert i Sverige. Men nu, den 9 augusti, ska det bli Dans Dakar. House Techno Rave Festival här på Riddarholmen. Med artister som The Antwort, Skrillex, Basement Jacks, Kygo, Zeb. Vidrigt. Push up your hand and reload.